Allt i den fysiska materien är lagbundet och logiskt. Den danske författaren Martinus påstod att det även finns lagar och regelsystem för tänkandet och den psykiska materien. Han levde mellan 1890 och 1981. Och många människor, såväl i Danmark som i andra länder, känner till hans andligt vetenskapliga verk. Martinus kom från landskapet Vendsyssel i Nordjylland. Han hade aldrig studerat, men efter en stark mental upplevelse ägnade han resten av sitt liv till att beskriva livets naturlagar. Hans kosmiska och andligt vetenskapliga analyser visar att allt är mycket gott. Allt eftersom de jordiska människorna får kunskap om de psykiska och andliga naturlagarna blir det möjligt att behärska psyket och mentaliteten, vilket banar väg för ett fredens och nästa kärlekens paradis här på jorden. Martinus kallar sin beskrivning av de lagar som styr det fysiska och andliga världsalltet kosmologi, det vill säga läran om det lagbundna och ordnade världsalltet, i motsats till kaos och slump. Martinus har skrivit ned sina analyser på mer än 6000 sidor, och några av hans böcker har översatts till flera språk. Han började att skriva när han var 30 år gammal efter att ha fått en stark mental upplevelse. Denna satte honom i stånd till att beskriva livsmysteriet på ett fullkomligt logiskt sätt. Han har själv sagt följande. Varje människa kommer, allt eftersom hon utvecklas, att frigöra sig gradvis från sitt politiska och religiösa beroende. Och hennes psyk och medvetande kommer mer och mer att präglas av insikt, vetande och självupplevelse. Detta kräver en helt ny vetenskap. En vetenskap om den andliga verkligheten i universum. Människan måste få en ny världsbild som visar hur varje enskild detalj växelverkar med helheten. Naturligtvis finns det människor som kommer att göra denna andliga vetenskap till en ny religion. Men detta visar bara att de ännu inte har förstått den. Mina analyser är inte till för att jag ska framstå som en auktoritet som man måste tro på. Varje andlig forskare som blir intresserad av de kosmiska analyserna bör själv kontrollera och studera mitt livsverk noggrant. Martinus liv började i en mycket enkel miljö. Vid 100-årsjubileet av Martinus Thomsens födelse invigdes ett museum i landskapet Vendsyssel. Martinus barndomshem har nu restaurerats och återuppbyggts så att det ser likadant ut som år 1890. Det är ett mycket enkelt hus innanför vars väggar det förutom själva bostaden rymdes ett djurstall. Martinus föddes den 11 augusti 1890. Vid denna tid var huset avskilt beläget och ett fattigt hem. Idag har samhället vuxit sig tätare inpå. Martinus mor var ogift. Hon var husföreståndarinna hos godsägare Lars Larsen på Kristianshede. Strax efter det att Martinus hade fötts överlämnades han till morbrodern och hans hustru som bodde i huset Moskildvad. Ingen av fosterföräldrarna kunde läsa eller skriva, men Martinus fick ändå en god uppfostran. De tog hand om honom som sitt eget barn. Vi vet inte så mycket om Martinus barndom, eftersom det inte finns särskilt mycket bevarat från denna tid. Men långt senare, närmare bestämt år 1963, berättade Martinus själv några episoder från sin barndom i Moskildvad. En söndag gick han ut och promenerade med sin styvfar längs bäcken. Den var ikke ret stor, men jeg var jo heller ikke mere end den 6 år. Jeg var måske ikke engang 6. Jeg hoppede over, men jeg kunne altså hoppe over frem og tilbage, så pludselig blev det sort. Så blev jeg grebet op, så var jeg faldet ned i den.
Och jag har fått något väldigt fint tøj på med blanka knappar och jag var så elegant. Och så stod jag ut med tørveplader i hela ansiktet. Så när jag kom hjem till min blivå så blev hon ju väldigt fri. Jag har därför att fly. Men när jag nu var drogen så var det ju olycklig. När fluerna de samlade på bordet, det var något levande eller så lite dråper, de var vid att drukna. Så jag sa, slå dem ihjäl, sa hon. Slå dem ihjäl? Nej, nej, det kan man inte. Jo, det er de der skadedyr, det skal man slå dem ihjäl. Ja, men altså det kan vi da ikke. Hvis nu, så kan jeg da ikke vente, hvor herre skal redde mig, hvis jeg er ved at drukne. Jeg er jo en slags herre for drukne. Når jeg kan redde fluen, så må jeg da gøre det. Ja, du er tos. Ja, hun tænkte jo over det, men alligevel, det var jo unormalt for hende. När Martinus var 7 år gammal började han i Sindals stationsskola. Där fick han lära sig det allra nödvändigaste. 2 gånger 3 timmar varje vecka under sommaren och lite mer på vintern. Det tog ungefär 15 minuter att gå till stationssamhället Sindal. Samhället bredde ut sig runt stationsbyggnaden där järnvägen mellan Göing och Fredrikshavn byggdes. Martinus tyckte mycket om sin skoltid. Speciellt undervisningen i bibelhistoria. Men det var långt ifrån allt i den kristna läran som han höll med om. Och så gick han ju där och förklarade där om bibeln. Och så kom han in på, ja det var ju förfärligt, hvis man ett par människor de fick ett barn. Och det döde innan det blev döpt, så var det ju lige till helvete. Så han, och det tänkte, det var da förfärligt. Det kan det. Så kom man sen in på, at det var ja. Og så er det uægte børn, det er altid en forbandelse. Og dem, de er jo aldrig til noget. Men han, jeg tænkte, det kan ikke passe. Nu har jeg, han kan ikke være, han er ikke på mig. Jeg kan da ikke nu vide, hvor dem jeg er ikke nu ved. Det må da være skræmt, at jeg skulle være forbandet, fordi jeg var født på den måde. Ja, det er klart. At mine forældre, de er altså ikke var gifte. Ja. Trots at Martinus var klen från födseln, skulle han gå i lära till smed. Men arbetet var för hårt för honom. Och efter en månad fick han arbete på en bondgård. Och där stannar han resten av sommaren. Därefter arbetade Martinus som dräng och skötte om djuren på gårdarna i trakten ända fram till 18 års ålder. De sista 2 åren arbetade han hos länsmannen i Sindal. Det var et lille privat mageri, og det så meget pænt ud, når man sådan så på det. Men der var ingenting, der havde hverken regulator eller noget op, og kæden var alt for lille, så der blev lagt en vægt på sikkerhedsventilen over dampkæden. Og maskinens regulator, den duede ikke, det er de her kugler, de nok sætter rundt. Når en rem sprang af, sådan en rem, og så rendte maskinen altså løb, så man skønnes jo at lukke for damp. Der kom en dag, fabriksinspektøren. Men han, der var vi jo færdige, maskinerne stod stille. Han kunne ikke se, at der ingen regulator var. Der var nok en regulator, men der var kun det pynt. Og så var det, så var der jo. Og der, når vi så kørte, så var for spænding nok. Så var vi lægge en vægt på sikkerhedsventilen på dampkælen, så der var også spændende. Man kunne da ikke ud og ryge luften på noget, det skulle være. Åh, det var skrækkeligt. Så den aften før jeg skulle soldat, jeg har fået lavet hotelværelse der hele, så skulle jeg jo ud og gå og strøge, og jeg har jo det her med rådhusklokken, de minder mig den dag i dag om den nat der. Jeg synes sikkert et liv, og sikkert butikker, sikkert mennesker. Jeg synes, det var et kolossalt liv. Jeg har jo aldrig set en købstad rigtigt, uover de her små Jørgen og Horsens og sådan noget. Trots at Martinus var utpräglat pacifistiskt inställd, kom han till flottan. Han tjänstgjorde på en av de nya torpedbåtarna och tyckte om livet till sjöss. Eftersom han var utbildad till mejerist skrevs han först in som eldare,
men det dröjde inte länge förrän han blev utsedd till att vara upppassare åt maskinchefen. Vid denna tid fanns det inga möjligheter att vägra värnplikt. Men den mesta tiden var Martinus inte under befäl och han behövde aldrig bära vapen. Efter en kort tid bröt det första världskriget ut. Trots att det år 1913 var en utbredd uppfattning även hos framstående politiker att människorna nu var allt för högt utvecklade för att kriga. Efter sin militärtjänstgöring prövade Martinus på olika slags arbeten. Han var nattvakt, brevbärare och han var anställd några år på mejeriet Enighetens kontor. Så småningom kände han någonting som gnagde djupt inombords. Men han förstod inte vad det var. Han frågade sig varför han inte alls kände någon lust att gifta sig och bilda familj som alla hans vänner. Martinus ville gärna bli missionär. Men han förstod att detta var omöjligt eftersom han inte trodde på något evigt helvete. Hans gudsuppfattning avvik allt för mycket från den dogmatiska kristendomen. Då träffade han Lars Nibelwang som var mycket intresserad av teosofi och filosofi. Detta möte resulterade indirekt i Martinus genomgripande andliga upplevelse i mars 1921, vilken totalt förändrade hans liv och satte honom i stånd till att skapa det livsverk som kallas Martinus kosmologi. Med tiden har detta verk gjort hans namn känt i många länder. Så kom jag en dag ut till denne man. Han var en man där, han var inte tillhängare av något teosofiskt samfund eller antroposofiskt, men han hade läst all världens filosofi. Och så lyttade jag ju med till ham och jag fick denna bok med hjem. Jag har ju en väldig längsel efter att få något mer viden. Och jag läste denna bok och kom till ett ställe där det stod att man kunde meditera. Det vill alltså säga att man kunde sätta sig i en stol, märkligt, och man kunde ta bild för ögonen, så kunde man bättre koncentrera sig. Så ser jag plötsligt en gipsfigur. Det var Torvaldsens figur, därför Christian han står här och säger kommer till mig. Försvandt min organism, værelse, hus, alt. Jeg sad kun i nogle gyldne stråler, og jeg følte det her kolossalt tryk på min bevidsthed. Nu ville det jo ikke have betydet så meget, at jeg havde oplevet sådan ting, hvis ikke jeg bagefter opdagede. Og når jeg tænkte på noget et eller andet problem, højere problem, så kom løsningen. Så kom facit. Det blev lys levende for mig. Under de följande åren efter denna starka mentala upplevelse började Martinus att skriva och han upplevde det som om han hade en ocean av vetande att ösa ur. Var gång han stötte på en fråga eller ett problem infann sig svaret omedelbart. För Martinus var det ett gammalt vetande som han skrev ned och så småningom förstod han att detta vetande saknade gränser. Men det var svårt. Eftersom han var orutinerad på att formulera sig och nu skulle han ju göra djupsinniga analyser och beskriva komplicerade sammanhang. Det tog lång tid innan Martinus började att skriva på allvar. Han började faktiskt med att teckna.
Han förstod att dessa tankar måste få ett synligt uttryck. Därför tecknade han en lång rad symboler som illustrerar hela världsbilden, evigheten och oändligheten. Martinus förstod att det skulle innebära en stor hjälp för den moderna, intelligenta människan att ha symboler och andra illustrationer till sitt stöd. Därför översatte han de andliga vetenskapliga sammanhangen på detta sätt, och därmed blev dessa synliga och mycket lättillgängliga. Netta för att de själva blev utvecklat i human riktning. Därför finns det också sida om sida. År 1930 höll Martinus sitt första offentliga föredrag för drygt 200 människor. Han var nervös och blyg då han gick fram till talarstolen, men efter några minuter la han manuskriptet ifrån sig och fängslade åhörarnas uppmärksamhet i nästan 2 timmars tid. Med tiden blev allt fler människor intresserade av Martinus kosmologi. En av dessa var Bernhard Löv, som presenterades för Martinus 1928. Han var en före detta fabrikör som var ledare för en antroposofisk förening. Löv blev en av Martinus mest trogna och hjälpsamma vänner under dessa ganska besvärliga år. Så småningom blev Martinus mer rutinerad på att formulera sig. Och efter en tid fanns de kosmologiska principerna och lagarna förklarade med hjälp av klara och åskådliga symboler. 1928 började han att skriva Livets bok. Första bandet utgavs 1932 och detta bekostades av Bernhard Löv. De 345 sidorna och de 8 symbolerna i färg utgör bara själva inledningen till huvudverket. Martinus fick många brev. Alla dessa skulle besvaras, och en dag föreslog Bernhard Löv att Martinus skulle skaffa sig en medhjälpare. Martinus första medhjälpare blev den unge Erik Gerner Larsen. Han var utbildad till trädgårdsmästare, men han blev snabbt intresserad av kosmologin. Det dröjde inte länge förrän han hjälpte till med att bilda studiegrupper och att hålla föredrag över hela landet. 1933 utkom det första numret av tidningen Kosmos, som idag ges ut på 5 språk. Martinus Center har udviklet sig til en undervisningsinstitution, hvor der ikke alene er foredrag i selve sommertiden, men hvor der også er kurser både om foråret og om efteråret. Og centrets historie går jo helt tilbage til 1934. Der havde Martinus og hans medarbejdere et institut i København, hvor man kunne undervise i vintertiden. Men man savnede et sted, hvor man kunne samles i sommertiden. Så en dag kommer en af Martinus venner med en lille annonce, hvor man kunne købe et areal op ved Klint ved Nykøbing Sjælland for 5 øre per kvadrat alen. Og man tog op og så på det en grundlovsdag i 1934, og man blev enige om, at det var stedet, hvor man skulle oprette et center. Så allerede i løbet af vinteren og foråret byggede man 7 sommerhuse, og der var ikke nogen egentlig undervisning. Man sad foran husen eller inde i husene og talte om disse her ting. Og Gerner Larsen og Martinus fortalte altså om disse kosmiske analyser. Men det udviklede sig jo sådan, at der blev behov for en egentlig foredragssal. Så i 1937 byggede man den første lille foredragssal, hvor der var plads til 80-20 mennesker. Og det har jo udviklet sig efterhånden, sådan at man måtte bygge en større foredragssal. Og det var i slutningen af 40'erne, og i begyndelsen af 1960'erne byggede man så den nye foredragssal, som vi har nu. Og Martinus havde jo så i form af dette center et samlingssted, hvor man kunne undervise. Men han fandt også, at man måtte have et samlingsmærke. Og dette samlingsmærke, det blev et flag, som Martinus selv tegnede, og som kom til at bestå af regnbuens farver, som så symboliserede disse
runde energier, disse tankeenergier, hvor hele universet er bygget op. Og Martinus tegnede midt på dette flag, tegnede han symbolet for det levende væsen, og det skulle jo så vise, at der bag al skabelse i universet eksisterer et levende væsen. Så symbolet kom i virkeligheden til at vise hele universets symbolik. Det var ikke Martinus' tanke, der alene skulle veje over Klint, men at det skulle komme til at veje over alle steder og centre rundt omkring i verden, hvor der ville blive undervist i Martinus' kosmiske analyser. Martinus' kosmologi er en utvecklingslära, eftersom begreppet utveckling går som en röd tråd genom hela hans verk. Men i detta fall rör det sig om något mycket mer omfattande än det som man i vanliga fall brukar kalla den biologiska evolutionen. De flesta upplever kanske kosmologin som en teori, men för Martinus var det en självupplevd verklighet. Martinus ville inte skapa en ny tro, utan ett fundament för utveckling och forskning som alla intresserade kan ta del av. Denna symbol kallade Martinus sin huvudsymbol. För Martinus är allt levande och har alltid existerat, och livet är det enda som finns. Döden är bara en tänkt motsats till livet. Symbolen visar bland annat den utvecklingscykel som allt liv, alla levande väsen, passerar under sin eviga vandring genom olika ständigt högre och högre utvecklingszoner. Här på jorden känner vi till tre utvecklingszoner. Mineralriket, växtriket och djurriket. Martinus betonar att utvecklingen är en evig process som för oss fram till ständigt högre livsformer. Allt är levande, allt liv är evigt, och alla levande väsen utvecklar sig från liv till liv mot ständigt allt mer fullkomliga tillstånd. De tredelade figurerna symboliserar levande väsen. Fälten framträder dimensionellt i en gradvis ökande storlek, och detta visar väsendernas utveckling från mindre fullkomliga till allt mer fullkomliga tillvaroformer. För att förstå dessa tankar måste man kunna se allt i ett gigantiskt tidsperspektiv, vilket naturligtvis kan vara väldigt svårt. Men när vi betraktar utvecklingen här på jorden utifrån naturvetenskapens perspektiv, kan vi börja förstå logiken i denna nya världsbild. Jordklotet bildades för många miljarder år sedan i form av ett glödande eldklot. Allt eftersom detta klot av mineralisk materia kyldes av, uppstod de första primitiva formerna av växter. Växterna utvecklade sig inom loppet av flera miljoner år till ständigt mer avancerade former. Och vid en viss tidpunkt började de animaliska livsformerna att uppträda på jordklotets arena. Därmed började den dräpande principen att göra sig allt mer gällande. I djurens värld är det nödvändigt att döda och bli dödad. Men de djuriska livsformerna utvecklade sig också vidare till ständigt högre former av liv. Människan är således för närvarande det högsta resultatet av utveckling. Men vore det inte ologiskt om utvecklingen skulle stanna med detta? Är det inte rimligare att tänka sig en fortsättning? Martinus betraktar den jordiska människan som en del av djurriket. Människan befinner sig nämligen fortfarande i den dräpande principens område. Det är ännu många hinder som måste övervinnas innan vi kan nå fram till en värld där den dräpande principen har upphört, det vill säga till den värld som Martinus kallar det riktiga människoriket, och i vilket allt våld och dödande är otänkbart. Fördunkla smärtan all din tid. Glöm ej, nu nalkas snart din frid. Då mörkret synes vika bort, blir sorgens tid till lika kort och skapelsen förnyas åter. Varde ljus. När ett levande väsen har passerat genom de fysiska tillvaroplanen, det vill säga mineralriket, växtriket, djurriket
och det riktiga människoriket fortsätter dess passage genom de andliga världar som Martinus kallade visdomsriket och den gudomliga världen. Där når utvecklingen sin tillfälliga höjdpunkt och där börjar också ett nytt kretslopp. En sådan utvecklingscykel sträcker sig naturligtvis över kolossala tidsrymder. Det nya kretsloppet är ingen upprepning av det tidigare. Men i kraft av lagen om hunger och mättnad blir väsendet mätt på livet i de andliga världarna. Väsendet invecklar sig än en gång i materien och återvänder således till den fysiska världen. Det levande väsendet påbörjar en ny vandring genom mineral, växt och djurriket. Men denna gång i en högre utvecklingsspiral. Livet fortsätter alltså i all evighet som en passage genom sex riken, inte i form av en cirkel, utan i ständigt större och större spiraler. Detta betyder att vi i varje ögonblick befinner oss på det hittills högsta stadiet i vår eviga utveckling. Utvecklingen kan bara gå framåt, även om det ur ett lokalt perspektiv ibland kan se hopplöst ut. Martinus berättar att utveckling är detsamma som att berikas med nya erfarenheter. Varje gång vi fått uppleva något har vi utvecklat oss framåt. Och alla de erfarenheter vi gör tar vi med oss från det ena livet till det andra med hjälp av talangkärnor. De olyckliga tillstånd många befinner sig i förklarar Martinus som något som varken är ont eller djävulskt. Smärtsamma upplevelser har sin rot i brist på kunskap och utgör i själva verket det obehagligt goda. Ingen upplever mer obehag än vad som är absolut nödvändigt. Figuren med triangeln visar det levande väsendet och raden med orangea fält symboliserar våra liv på det fysiska planet. Det onda eller goda vi gör är energivågor som vi sänder ut. Och dessa energivågor återvänder förr eller senare till oss själva, antingen i vårt nuvarande liv eller i ett kommande liv. Överst på bilden ser vi energivågor eller ödesbågar som visar det ödesmässiga sambandet mellan flera liv. Dessa ödesbågar ser ut att bilda ett mönster som aldrig tycks ta slut. Så förhåller det sig lyckligtvis inte. De gula eldflammorna visar vår växande humana förmåga. Vi ser även här en rad fysiska liv och hur energivågor sänds ut och tas emot. Den växande humana förmågan medför ett gradvis allt större beskydd mot våra egna obehagliga ödeskapelser i en förfluten tid. Är blott världsalltets all logik ett blint och väldigt urs mekanik? Att se livet så är vi vana. Men ändå hävdar man nu helt kallt att just människan skulle stå utanför allt. Det är slumpen som styr hennes bana. Och där människorna kun är bevisst i det ena liv, det nuvarande liv de lever, och så har de ju inte rätt mycket utsikt över detta väldiga panorama. Men de må ju lära förstå att de själva är eviga, att det liv de nu har, det är inte begynnelsen. Hvis det var begynnelsen, så var det inte det minsta rättfärdighet till i världen. Så var allting fullständigt ödeläggande, saboterande. Det var det eneste ideal, det ville vara, det var ju så. Att man netop blev så överlevd till att dräpa och myrda som det ser ut till att människorna i den grad ju sträper efter. Men nu är det en gång inte således. Vi kan ju se på mänskligheten att den är annorledes idag än för 1000 år sedan. Martinus har beskrivit reinkarnationsprincipen mycket klart. Det är en jämn och progressiv utveckling liv efter liv som ingår som en naturlig och nödvändig del av en stor kosmisk helhet. Alla måste själva ta konsekvenserna av sina handlingar, vilket betyder att det är vi själva som är den första orsaken till allt vad vi möter i livet, av lycka och glädje, av lidande och sorg. Denna utveckling kan också ytterligare bli understrejt och bli till känd skärning därigenom att denna förfärliga lidelse som människans dyriska tendenser bevirkar, den skapar en ny evne i människan, nämligen den humana evne. Intelligensen som de har fått utvecklat och på vilken den tekniska utvecklingen är baserad, den har inte något med känslor att göra. Människan blir ju inte känslomässigt för att de är mycket intelligenta. Däremot, så länge de har de dyriska tendenser, så benyttar de denna intelligens till att bli med de andra överlägsna, till att hävda sig, till att få makt
och besiddelse och till att kunna undertrycka andra. Men därför skall det en annan ävne till. Denna annan ävne kan inte växa på samma måde som intelligens. Den kunde kun komma till, den kan kun utvecklas av de erfaringar som människorna gör genom lidelserna, genom sjukdomarna, genom alla dessa, allt det onda de har gjort emot deras näst. Ingen är således martyr. Ingen lider utan skuld. Och först när vi inte längre kan nämnas att göra andra väsen illa, befrias vi från våra lidanden. Denna livets lag kan verka hård, men är faktiskt uttryck för absolut kärlek. Liksom allting annat i livet har lidandet en mening. Det finns till för att föra oss framåt i utvecklingen. Enligt Martinus existerade inget ont i absolut mening. Allt är i sitt slutfacit i själva verket mycket gott. Det som vi kallar ont är enligt honom det obehagligt goda. Karman är inte något straff, utan livets pedagogik. När vi har fått vår humanitet utvecklad och inte längre kan nämnas att göra någon något ont, har vi lärt vår läxa i livets skola. Då befrias vi från vårt lidande och får kosmiskt beskydd. När vi har nått så långt är vi immuna mot tillbakavändande verkningar av de onda handlingar som vi tidigare har utlöst. Detta är förklaringen på ett begrepp som syndernas förlåtelse. Martinus kallar dessa principer naturlagar. Dessa är lika orubbliga som tyngdlagen. Det är inte rikedom, position och inflytande som får en människa att utvecklas, utan uteslutande tolerans, humanitet och nästa kärlek. Världsalltet är uppbyggt av 6 grundenergier. Alla dessa 6 energier är närvarande i samtliga tillvaroplan, fast i olika kombinationer. Utvecklingen äger ständigt rum genom mineralriket, växtriket, djurriket och det riktiga människoriket och vidare genom de andliga världarna. I till exempel växtriket ser vi hur var och en av de 6 grundenergierna gör sig gällande i större eller mindre grad. 2 av energierna är under tillväxt, 2 är avtagande och 1, i detta fall intelligensen, är latent. Instinktsenergin kulminerar i växtriket och är dess dominerande livsfaktor. Växternas livsfunktioner styrs instinktivt eller automatiskt. De saknar fullkomligt förmåga att reagera intelligent, men de kan ana behag och obehag. De sträcker sig i riktning mot ljus och mot värme och vänder sig för att bäst kunna utnyttja de givna förhållandena. I djurriket kulminerar tyngdenergin. Med detta menas inte tyngdkraft eller gravitation. I Martinus terminologi är tyngdenergin den faktor som ligger till grund för allt som är fysiskt. Det är även denna faktor som ligger bakom den dräpande principen. I djurriket är det en livsbetingelse att döda. Människorna praktiserar också i stor utsträckning den dräpande principen. Men eftersom denna för deras vidkommande redan har nått sin kulmen, kommer den från och med nu att avta mer och mer. Under den utvecklingsepok Martinus kallar det riktiga människoriket dominerar känsloenergin. Och i denna värld är det humaniteten och nästa kärleken som råder. Den jordiska människan existerar ännu inte som färdigutvecklad människa. Men utvecklingen kommer att föra henne fram till detta mål. I sina böcker berättar Martinus om jordklotets utveckling och om framtidens världsstat. Lidandet och smärtan ger oss de erfarenheter som får medkänslan, humaniteten och allkärleken att växa. Och det är detta som gör oss fullkomliga. Det är denna väg som leder fram mot ett fredens paradis här på jorden. Martinus beskriver alltså den nuvarande jordiska människan som ett övergångsväsen mellan djur och människa, eller en sfinx. Sfinxen användes som symbol redan av de gamla egyptierna och den finns avbildad på den gobeläng som hänger på väggen i Martinus rum.
Martinus reste mycket. 1961 var han i Egypten och Israel. Han blev ofta inviterad att hålla föredrag på annan ort och han besökte avlägsna platser i världen. Martinus besökte Island 7 gånger. Han tyckte mycket om att resa dit och han tyckte om det isländska folket, troligtvis på grund av dess stora tolerans och den värme som han bemöttes med. Jag huskar det gott och vill aldrig glömma det när jag såg Martinus och talade med honom, lärde han lite känna. Han lignade Jesus mer än något annat människa jag har mött i hela mitt liv. Och det var något märkvärdigt vid det. Han behövde inte att säga att det var i den bro. Nej, det var liksom om han hade känt honom och det var mer. Jag syntes som han hade inlevt sig den personlighet Jesus var. Och vad han sa så var det som Jesus sa det själv. Det syntes jag så märkvärdigt att det glömmer jag aldrig. Martinus andligt vetenskapliga institut finns i Frederiksberg i Köpenhamn. På detta institut har all administration sitt säte och i övrigt finns här en föredragssal och ett eget bokförlag som bland annat ger ut tidskriften Kosmos. På andra våningen finns Martinus lägenhet som fortfarande ser ut på samma sätt som när han lämnade den fysiska världen. Senare ska den bli museum. Institutet har ansvaret för att Martinus verk bevaras oförändrade och man ger också information om dessa verk som är tillgängliga för alla som är intresserade av kosmologin och vill studera och forska. Institutet försöker inte att värva några medlemmar eftersom det inte finns någon förening som man kan bli medlem i. Martinus kosmologi är fritt tillgänglig för alla människor. Det är klart att det finns ett slags andlig gemenskap mellan de människor som är intresserade, men det finns ingen sammanslutning som har till uppgift att göra kosmologin känd. Martinus bodde på Mariendalsväg i 38 år, men han levde inte ett helt tillbakadraget liv. Många människor kom för att höra honom berätta om kosmologi. Att hans namn ändå inte är speciellt känt i Danmark beror på att han undvek all slags offentlig uppmärksamhet omkring sin egen person. Martinus var mycket tolerant. Och han visste mycket väl att det inte finns två människor som är fullständigt lika. Och att det därför inte i längden går att ge någon anvisning om hur man bör leva som gäller för alla människor oavsett var de befinner sig i utveckling. Det var naturligt för honom att vara vegetarian och han nyttjade varken tobak eller alkohol. Han hade en helt pacifistisk inställning till sin omvärld. Han fördömde ingen och han ville alltså heller inte diktera för någon människa hur hon skulle leva. Martinus förklarade konsekvenserna av olika sätt att handla och tänka. Utifrån dessa förklaringar kan var och en själv välja hur man vill leva. Utvecklingen leder fram till att vi ska bli självständigt tänkande väsen som själva förväntas kunna ta ställning till livets alla problem. Och detta oberoende av auktoriteter, dogmer, anvisningar och dylikt. Det finns inga förlorade själar. Utan vi väljer själva efter egen önskan vilken väg vi vill gå för att komma vidare i utvecklingen. Några vägar kan tyckas mer besvärliga än andra, men alla leder fram till samma mål. Den 8 mars 1981 lämnade Martinus den fysiska världen. Vid bisättningshögtiden i konsertsalen i Tivoli den 29 mars medverkade Michala Petri-trion och skådespelerskan Ellen Malberg. Hon läste den efterskrift med vilken Martinus avslutade sitt huvudverk.
Käre fader, jag känner din underbara närhet när jag riktar min blick ut i rymdens gränslösa djup. Och när du genom tusentals brinnande stjärnor åskådliggör inför mina ögon hur du med dessa strålar har smekt vår jord i det förflutna såväl som i vår nuvarande tid. Och att de stjärnor som idag lyser så vänligt mot vår lilla värld är samma stjärnor som har strålat över historiens många små och stora kulturers uppkomst, blomstring och undergång. I nattens mörker har du trängt in i den ensamme astronomens mottagliga sinne och där avslöjat de första elementära begreppen av din eviga visdom. Du lät honom ana ditt stora djup och din gränslösa rymd. Du lärde honom att hans egen värld var en stjärna i rymden som rör sig i väldiga banor enligt eviga lagar. Du lät honom analysera solens strålar och ljuset från avlägsna världar, från gnistrande solar i en sådan mängd och i ett sådant stort perspektiv att hela panoramat blev till lysande dimmor som försvann bortom tidens och rummets gräns och som lämnade kvar den första svaga förmågan i honom att leva sig in i dina kolossala tankar. Du har låtit mig se att inget enda väsen kan överges eller misslyckas i din gudomliga plan. Din ledande hand vakar över vartenda ett väsen, över varje gudasår. Du är hos honom i mörkret. Du är med honom under det poker när han lider, även om han inte anar eller förstår din närvaro. Du är elden inom honom som får honom att uppstå segerrikt ur primitivitetens mörker och kyla, för att därefter låta honom lysa och stråla ut din visdom och kärlek över allt och alla. På detta sätt har du fört alla de väsen som nu befolkar dina högsta ljusregioner genom domedagens mörka sfär, genom Ragnarök. Och på samma sätt håller du dag på att föra alla människor bort ifrån jordens mörka sfärer av lidande och in i dina ljusa regioners flöde av strålande ljus.